Ja, tjena YouTube. Välkommen till Tullens garage. Det blir en kort uppdatering bara nu. Jag tänkte jag skulle ut med några avsnitt före jul här, men ja, det blir det här det bara. Sen får vi synas efter jul, efter nyår och alltihop. Vi har väl hållit på lite här i garaget med valmätten här. Dragit ut ett par spridarhylsor. Heter de så? Ja, spridarhylsor, ja. Och det verktyget vi använde till det då, det har varit ett Volvo-verktyg. Som är ju som en expander då. Som man stoppar i hylsan. Och sen skruvar man så att den här delen expanderar inne i hylsan. Och sen monterar man på den här. Och sen muttern på där, så drar den ur hylsan sen. Och det var då inga problem att dra ur den där. Jag drar ur två stycken här nu. Så ja, det var väl det enda som jag hade att säga. Så här före jul då. Så syns vi efter nyår och sånt där. Ha en riktigt bra tid här nu mellan dagarna och det här, så och ta hand om er där ute. Prenumerera på kanalen såklart. Hej på er!